Mina damer och herrar, ni såg honom förra veckan. Nu är han tillbaka, 22 hamburgare och 14 pizzor senare. Måns Möller! Cirkus Möller är tillbaka. Kvällens program är fullsmockat. Vi har Taxi Kaffesen, Bilal Khatchif. Vi har Sean Banan, vi har Steven Simmons band. All right. Kent, har du varit studioman i något matlagningsprogram? Nej, hur så? Tycker du det är så tjock ut eller? Nej, nej, jag menar så. Det var så att jag gått och blivit lite småkär i Mattina faktiskt. Ja, lite så. Så jag kan inte hålla mig. Jag måste bara visa ett klipp ur nästa veckas kuckalong där Mark Levengood är gäst. Vad roligt, nu är jag tillbaka till sista kuckalonget. Vi ska laga 12 rätter på 2,5 minut. Och vid min sida har jag ett mumsigt mumintroll, Mark Levengood. Vad roligt det var här, jag och Jonas brukar ju allt. Ja, det är möjligt, idag ska vi laga spinnekaka. Men det gillar väl inte ni där hemma va? Ni gillar väl mest stångkorv eller kol? Dålig med. Nej. Ja, Jonas, vi brukar inte. Ja, det är möjligt. Var inte tid med det. Nu ska vi titta på länken. Vi har Bobby från mammas pojkar här. Va? Bobby, har du redan mat i handen? Hallå, här står jag, äter kebab, jag tränar, kört BMW'n. Frocka nu, Poppy. Sluta, mamma. Jag är ditt mamma och jag bestämmer, Poppy. Och mamma undrar, är du oskuld? Nej, inte någonstans. Skulle inte tro det liksom. Jajamän. Vi börjar med äggen, så smörar vi plåten. Häng med, kom nu då. Titta, häng med där hemma. Det är bråttom att smöra plåten. Så, Bobby, hänger du med? Det är dags att vispa äggen nu då. Inga problem. Här är vipsen, Poppy. Men sluta, mamma. Jag behöver ingen visp. Lite salt va? Slå salt. Ja, det kan vara lite salt. Hur går det, Mark? Ja, men hur går det? Farväl, lilla söta gullefjol. Ja, men gud vad du är långsam, Mark. Alltså, jag är redan klar med min spinnekaka. Det är så roligt. Alltså, det, och tänker du så här, jag måste hinna med Tina. Jag måste ha såna dyra apparater. Köp inga såna. Investera i polacker. Alltså, de är jättevilliga. Kuckalong! Eva Dahlgren och Eva Attling gifte sig i veckan. Och bland bröllopsgästerna fanns både Mona Sahlin och länspolismästaren Karin Götblad. Så det var klackarna i taket ända till 21.45. What a party! Vad har hänt mer i veckan? Ja, tidningen Expressen fyllde 65 år i måndags. Tidningen är nu så gammal att Anna Anka har börjat suga av den. Ja, förre Ericsson-chefen Carl-Henrik Svanberg skiljer sig från sin fru och hon kommer få halva hans förmögenhet, det vill säga 500 miljoner kronor. Ja, jag märker lite känsligt här i studion. Steven har ju också skilt sig och blivit av med halva sin förmögenhet. 7 årgångar av Fantomen, ett halvt upplösbart får och 2 Helmut Lotti-skivor. Måns, vi har fått in lite klagomål tyvärr faktiskt från förra veckans program, eller angående förra veckans program, Lilla Lyxfällan där. Just det. Och slog ihjäl hamsten. Ja. Det tyckte en del föräldrar var lite upprörande. Såg ut så här. Så där, Emma, nu har vi sänkt in några kostnader. Snurre, du lever! Ja, det där var lite tråkigt, men då ska ni ändå veta att vi har klippt bort en hel del. Nej, det är inte Misse! Nej, det är inte Fido! Nej, det är inte Polle! Ja, nu tycker jag att vi tar in en störtkörna och kanske lite under taxikraffen sen. Bilal Khatchif! Bilal Khatchif! Bilal Khatchif! Bilal Khatchif! Sveriges skönaste taxikoffer! Härligt! Välkommen hit! Du skyllde mig 50 kronor. Nej, det gör väl inte. Du åkte min taxi, du tog tidningen, kostar 50 kronor. Men hallå, det var en gratis tidning, det var ju Metro. 40 kronor. Nej, men du fick ju 100 spänn i dricks på vägen hit, eller hur? Du inte blanda dricksen, hyra tidningen.
Men det är väl pengar som pengar. Du hotar mig. Nej, jag hotar inte dig. Du hotar mig. Nej, jag hotar inte dig. Du tjänar ju mycket pengar. Du säljer ju grejer i ditt handskfack, eller hur? Snälla jävlar, inte hunta mig. Ja, nej, jag hotar inte dig. Men det, vi ska titta på Bilal har filmat med sin dolda kamera här. Att han säljer grejer ur handskfacket. Vi tittar på det, så lugnar vi ner oss. Gömda kameran. Ja, gömda kameran. Jag skulle ner till... Förra grejer till Birka-terminalen. Ja, fan. Det är snyggt. Aha, tack för det. Ja, varsågod. Varifrån är det? Ja, 130. Det ska jag inte köpa nu. Inte nu. Nej. Inte nu. Nej. Åh, fy fan. Jag går ut. Nej. Okej. Inte. Inte idag. Atcha. Kissa på kryssning. Kryssning. Är ni gifta? Nej, gubban har vi hemma. Oh, ja, bra där. Ja, bror. Nej. Inte bror? Nej. Mycket bra. Vi har varit och ätit. Det är sådana goda. Men du får nog åka, för vi har en tid att passa. Ja, nej, jag ska inte ha nu det. Inte bror? Nej. Dader? Nej. Prova, bror? Nej, nej tack. Mycket, mycket fina. Nej tack, jag har lite skyndsamt. Okej. Ja. Smällare? Ja. Kan vi åka nu? Ja, fan. Ja. Okej. Förlåt. Ingen fara. Ja. Dadel? Nej, vi ska inte ha någonting. Nej, men vi ska nu går jag ur och tar en ny bil. Du får ta ur väskorna. Nej, men man vill inte. Det är mycket söta. Ja, jag sitter fast. Åh, då kan du få dadel. Mycket söta. Nej. Goda, fina. De odlat dem. Ja, det skiter. Ah, min vän. Det är fin en dadel. Mensa. Ah, härligt. Kent, vad händer? Ja, du stör. Jag försöker sätta sista raden på V75. Men hallå, var inte du spelmissbrukare? Jo, men inte på det här. Det var på Jack Vegas till exempel har jag varit det på. Du vet, jag spelar ju bort hus och hem på det. Det är förrädiskt det där. Ja. Men jag har faktiskt kommit på ett alternativ till Jack Vegas. Vi kan ju ta och kika på dem nu. Ja. Spelar du också bort för mycket pengar? Ja. Nu kommer spelet för dig. Vegas kläpåker. Vegas kläpåker. Spelet som bara kostar kortan. Sitt på den eller sitter. Efter pausen ser ni det här. Jag sa, vi har en lustig kör i gruppen. Tillgjorda jävlar. Nu räcker det.